Hallå och välkomna till kanalen. I min förra solovideo, om vi säger så, här tidigare i veckan så frågade jag mig varför min världsbild inte stämmer med den som finns bland annat i mainstream-media. Den har fått väldigt mycket visningar. Men jag tänkte jag skulle lägga till att egentligen är det inte min egen världsbild alls, utan det är att kunniga människor runt om i världen och Sveriges regerings och svensk medias världsbild, den som skiljer sig åt så dramatiskt att man nästan häpnar. Jag kommer att lägga en länk till en intervju på cirka 18-19 minuter med svensk text som Øystein Rønne har fixat. Den länken ligger här under. Då ska ni få höra en av de absolut mest kunniga militära experterna i världen prata om saker och ting som absolut inte stämmer med vad till exempel Tobias Billström, Ulf Kristersson och Pål Jonson hävdar och som får ivrigt medhåll av statstelevisionen och det korrupta Bonnier och Schibsted-medierna i Sverige. Och det är nämligen även så att den före detta högste militärchefen i Polen, som vi citerade i dagens lunchklubb, lite kort, han har gått ut och sagt att Ukrainas förluster i människoliv rör sig inte om hundratusental, utan måste räknas i miljoner. Han var inte specifik, men det här är människor som är väldigt insatta. Tobias Billström, har han varit hög rådgivare till Pentagon? Har han suttit vid förhandlingsbordet bland de högsta militärerna i världen? Har Ulf Kristersson det? Har Wolfgang Hansson på Aftonbladet någon som helst insikt i någonting? Svaret är nej. Jag vet att jag sticker ut hakan med de här små solovideoserna, men jag tycker det känns nödvändigt att göra för sakens skull. Jag har även nu fått kontaktuppgifter till fler otroligt kunniga, höga militärer och politiker i Washington. Jag har suttit och mejlat ett par, tre stycken av dem idag, bland annat då före detta överste Lawrence Wilkerson, som förekommer i den här videon, från en kanal som heter Dialogue Works. En, jag tror, med arabisk ursprung kille som driver den kanalen. Den är fantastiskt bra. Och som sagt, den ligger svensktextad med hjälp av Øystein Rønne. Så det var väl egentligen bara det jag ville uppmärksamma er på. Världsbilden är den som ges, det att NATO är i en nära förestående kollaps. Och det beskrivs då av flera som att Titanic, NATO, har kört på isberget redan på väg ner. Och här vill då den svenska regeringen och den finska regeringen hoppa på det sjunkande skeppet. NATO kommer att vara i helt upplösningstillstånd innan året är slut, 2024. Tro mig. Och alla satsade pengar av surt förvärvade skattemedel, främst då från Sverige och andra europeiska och EU-medlemmar framför allt, kommer att vara pengar uppeldade, kastade i sjön till priset av förmodligen några miljoner döda ukrainare. Tack för ikväll. Ha det så bra, så hörs vi i rutan igen. Hej då.